Varmt välkomna till ett nytt avsnitt med Martinas djupdykningsfika. Idag pratar jag med Linda Zetterström, sjuksköterska och författare. Varmt välkommen Linda. Tack så mycket. Jag hoppas du har någon god kopp kaffe eller så. Nej, kaffekokaren håller på att städas just nu, så att tyvärr. Men jag har druckit koppar innan, så det är lugnt. Ja, ja, vad bra. Du berättar lite om dig själv. Ja, Linda heter jag. Jag bor i Ängelholm med min man, 2 barn på 8 år, tvillingar, en katt på 4 år. Jag jobbar till vardags som sjuksköterska i psykiatri. Blev färdig sjuksköterska 2017, färdig specialist i psykiatri för 1 år sedan, 2020. Har jobbat både i slutenvård och sedan 1 år tillbaka, eller nästan 2 år tillbaka, jobbar jag i öppenvården, där vi gör mycket hembesök hos våra patienter eller deltagare, som vi kallar dem, och följer dem mycket i vardagen och jobbar för återhämtning. Okej, vad spännande. Det är jätteroligt. Ja. Men du, vad har du för egen erfarenhet av psykisk ohälsa? Jag har ju diagnosen högfungerande autism, och den räknas ju inte som psykisk ohälsa i sig. Men jag tror man har en ökad känslighet för psykisk ohälsa när man har ett neuropsykiatriskt funktionshinder eller funktionsvariation, som jag tycker låter bättre. Jag har haft depressioner tidigare. Jag fick en förlossningsdepression när mina barn var nyfödda. Innan dess så har jag haft lite depressioner runt skoltiden. Och för 1 år sedan var jag sjukskriven i lite mer än en månad för utmattningsdepression. Och det är lite det vi ska prata om. För yeah. Att du har använt skrivandet som återhämtning. Ja, yeah, jag gjorde det. Men det blev lite där när jag var sjukskriven då förra året. Så ja, skrivandet blev som en vila för mig. Jag har alltid tyckt om att skriva, och just under studierna så var det ju mer fokus på det ska vara så strukturerat och man ska ha källor och referenser och inga fria tankar, utan man ska bara skriva som läraren tycker. Så att, ja. Det blev lite återhämtning för mig faktiskt, att bara få fria händer igen och skriva från hjärtat. Och ångesthantering är alltid någonting som jag har tyckt är spännande att jobba med. För det finns så mycket man kan göra mer än att bara dela ut mediciner. Så jag tänkte först en broschyr till jobbet. Men ja, det blev mer än en broschyr. Okej, så det fanns liksom en tanke att det skulle bli någonting du inte bara skrev? Ja, alltså jag började skriva om ångest och ångesthantering. Och så blev det liksom att jag började skriva om hur det är att ha ångest, strategi och vad ångest är för någonting. Och helt plötsligt var jag uppe i över 100 sidor. Och då var det, jag skickade texten både till kollegor och till deltagare. Och så var det en deltagare som sa till mig, men Linda, jag har aldrig sett den på 100 sidor. Du kan också kalla det på bok istället. Ja, kanske. Och så blev det en bok. Ja, jag samlade mod och började skicka in till massa olika bokförlag. Och som vanligt så får man ju nej från i princip nästan alla. Det är ju nästan mer regel än undantag när man skickar in som debutant. Men så var det ett litet nystartat förlag som ville läsa mitt manus. Och de tog det. Och så blev det boken. Så blev det boken, ja. Kan du inte berätta lite om din bok? Jo, min bok, den är ju lite speciell. Jag har ju sett många fackböcker och så om ångest, vad ångest är liksom. Och jag tänkte, det finns så mycket fakta. Man kan hitta fakta på internet, i böcker och var som helst. Men jag ville skriva något mer personligt där i texten. Jag pratar mer med den som läser och vänder mig direkt till läsaren. Så jag skriver mycket i jag och du-form i boken. Vilket jag tror kan underlätta för många. Att man får liksom konkreta tips och råd. Och någon som liksom förstår vad man pratar om. Inte bara utgår från skolböcker och refererar till det. Så jag har första delen i boken riktar sig till den som har erfarenhet av ångest, vilket vi alla egentligen har, eftersom ångest är ett naturligt inslag i livet i mer eller mindre form. Och sen andra delen riktar sig till den som är närstående,
Och så är det lite övningar och reflektionsövningar och lite annat smått och gott i boken. Okej. Okay. Och den har kommit ut nu, eller hur? Ja, den kom ut den 25 november. Ja, och var kan man hitta den? Man kan hitta den på Adlibris, på Bokus, Akademibokhandeln. Jag vet inte om den har kommit in fysiskt i bokhandeln än, för de ska först läsa igenom innan de tar in böckerna fysiskt. Och det är svårt som debutant. Ja. Men sen kan man beställa via förlaget också, JV förlag och utbildning. Ja. Så den finns på lite olika ställen. Mm. Har du fått några reaktioner än? Ja, jo, faktiskt väldigt goda och många skratt. För en övning i boken som många tycker är väldigt rolig, det är att man ska skriva ner sina tyngsta känslor. Sen ska man ta ett djupt andetag och kasta boken i väggen. Bara för att få lite frustration. Ja, men vad bra. Ja, det är inte många böcker som utmanar läsaren till att kasta boken i väggen. Nej, precis. Ja, vad bra. Så jag har ju gett ett ex till alla mina deltagare jag träffar. Ja. Och sen har jag fått lite från omgivningen att de tycker den är bra liksom, och lättläst och begriplig. Det var ju det som jag ville, liksom, att boken ska vara förståelig. Inte bara en massa konstiga ord och termer som ingen fattar mer än läkare. Nej, precis. Så. Och hjälpte det här dig i din återhämtning? Det tyckte jag det gjorde. Det var skönt att bara få skriva och låta tankarna vara fria och vila. Liksom. Göra något konkret av det. Jag har väl alltid varit en person som gillar att göra saker. Och ja, jag är väl en kreativ människa. Mm. Så att det är liksom vila och återhämtning på mig när jag får skapa. När jag läste på lite om dig här innan så hittade jag någonting om akutlappar. Ja. Är det du som är mamma till dem? Ja, det kan man väl säga att jag är. Kan du inte berätta lite om dem också? Absolut. Akutlappar, det är ett verktyg man kan använda vid ångest som man själv skapar. Man är själv författare till sitt egna verktyg. Och detta var en idé jag fick 2016 när jag jobbade som skötare inom psykiatrin. Då träffade jag en patient som hade ett självskadebeteende. Och jag förvånades av liksom det här att vad kan man göra innan skadan händer, liksom innan impulserna kommer, innan de här muggarna liksom kastas i golvet. Och oftast var det ju liksom akuta insatser, liksom spring till rummet, omläggning och ja, så jag tänkte vad kan vi prova istället? Så jag pratade med patienten och sa liksom, men kan inte du säga något kodord liksom, för att signalera när din ångest är så stark att du vill skada dig? Och vi kom överens om att det kan vara liksom blåbär eller banan, röd, vad som helst. Så det fick patienten i uppgift, så vi provade det. Och när hen då kom och sa blåbär, så kunde vi tillsammans hitta någon strategi. Att ja, men då tar vi en promenad, vi går ut och tar en cig, eller vi spelar lite kort. Någonting för att distrahera de här impulserna. Mm. Och sen blev jag färdig sjuksköterska. Och då sa jag att jag la post-it-lappar på expeditionen. Så tänkte jag, men fan. De kan man ju använda, grönt, gult och rött, lite som trafikljusen för att signalera liksom sin ångestnivå. Där grönt är en hanterbar ångestnivå, alltså man har ångesten under kontroll. Gult, ökad ångest, och rött, panikångest eller hög ångest. Så att man liksom tränar på att gradera in sin ångest. Vilket inte alltid är lätt, för många tycker ju att den går från 0 till 100 inom loppet av sekunder. Men ofta är det ju små subtila tecken man ofta kan liksom peka på. Att nej, men det känns liksom som att det bara blixtrar i hela huvudet. Eller det känns som att jag håller på att svimma. Så jag började köra med de här lapparna då. Att, de fick komma med lappen liksom och säga nu är jag på gult. Och så gjorde vi åtgärder utifrån det vi pratade och kom överens om liksom någon plan hur vi ska agera i det gula läget och i det röda. Liksom. Och det blir också en
enkel avcheckning, liksom, vilken färg är du på just nu? Ja, det är grönt. Ja, men okej, kom till mig liksom sen om det förändras, så vet jag liksom att du har läget under kontroll. Mm. Och sen så var det en patient som hade börjat skriva ner sina strategier på varje lapp, på den gula och röda framförallt. Till exempel att på gult skulle henne sätta sig och pyssla, på rött skulle henne hämta is för att få ner ångesten. Jag tänkte att det här var ju jäkligt smart, det kan man ju också utveckla vidare. Mm. Så då blev det liksom stora lappar istället för post-it-lappar där på den gröna fick man skriva ner vad man kan göra för att bibehålla en hanterbar ångest. Det kan ju vara att följa sina rutiner, träna, träffa vänner, umgås med familjen. Det här vardagliga som får dagen att flyta på. Mm. Och på den gula så skulle de skriva ner sina tecken på ökad ångest. Både för dem själva, vad de själva kan känna, liksom fysiska symptom, hjärtklappningar. Men även beteendemässiga. Vad händer med mig när jag har ökad ångest? Vad kan omgivningen se? Jag kanske drar mig undan. Jag stänger in mig mer på rummet. Jag vandrar fram och tillbaka i korridoren. Och samma då på det röda, att man skriver ner liksom, tecken och vad omgivningen kan upptäcka. Liksom. Och sen strategier under där, vad som är fungerande i det gula och det röda läget. Och det kan ju vara samma strategi på båda, men det kan också vara olika. Att, på de röda kanske det var mer liksom de här intensiva strategierna, som att gå in i en iskall dusch eller lukta på chilipeppar, springa på löpbandet fort som fan eller så riktigt. Liksom. Och medan på den gula kunde det vara mer liksom, en promenad, ringa mamma, spela på telefonen, liksom det här innan det går till det röda. Mycket av de här krislapparna handlar ju om att hitta strategier och känna igen sina symptom innan det går upp i det här röda läget. Mm. Så vi började använda dem på avdelningen där jag jobbar och fick in det liksom i patientens liksom journal så att alla kunde göra samma. Att patienten inte behövde förklara varenda gång när ångesten var skyhög, utan alla visste liksom okej, du är på det röda läget, då provar vi det här tillsammans som står på dina lappar. Och tanken var ju att patienten själv fick skriva ner på sina lappar och att det satt med som stöd. Mm. Jag tror mycket på det här att hålla i pennan själv och själv skriva ner med sin egen handstil. Mm. Och att det blir ens eget liksom. Och inte något som bara vården ger till patienterna. Så har man bra resultat av detta? Vi har gjort en studie i vår specialistutbildning, jag och en kollega som började jobba med detta, där vi intervjuade omvårdnadspersonal som använde detta med patienter, och de tyckte det var konkret och enkelt och tydligt, men att tidsbrist ibland försvårar arbetet med de här lapparna. Ja. Och det som var roligt att se, det var ju hur många patienter som faktiskt använde det. De satt upp det ovanför sängen liksom och hade det tydligt inne på rummet, så att det inte gick liksom att missa. Så att de komma och säga, nu är jag på mellan gult och rött, Linda. Okej, då kommer jag och tittar på lapparna och så provar vi det som står liksom och provar oss fram tillsammans. Så det gäller att man är aktiv också som personal när man gör de här lapparna. Det är inte bara att någon ska komma fram och lämna en lapp och sen är det mer med det, utan det kräver ju ganska personcentrerat arbete kring de här lapparna. Och jag tror inte alla i vården kanske är beredda på att jobba helt personcentrerat än. Men hur upplevde patienterna det? Jo, det var faktiskt goda upplevelser. Sen funkar det ju inte för alla. Så är det ju med allting. Jaja. Men vi körde liksom i ångestskola utifrån akutlapparna då. Att vi målade ut på whiteboardtavla. De här lapparna då. Strukturen med tecken och strategier. Och hade med oss liksom ett bord med olika strategier man kan prova, som tyngdtäcke, isklamp, värmedyna, värmehandske. Och så samlade vi patienterna som ville liksom vara med. Mm. Och först var det lite info om vad ångest är i 10-15 minuter. Och sen fick patienterna brainstorma fritt vad som är deras tecken på ångest och deras strategier. För det var lite, alltså det här att det som funkar för mig behöver inte nödvändigtvis funka för dig. Mm. Och det jag känner liksom, eller gör vi panikångest, så kanske inte du alls gör. Nej, precis. Så
det är lite som att få liksom en liten annan förståelse för ångest än bara liksom det man läser i en text. Och efter den här ångestskolan då så fick de själv skapa sina akutlappar. De som ville i grupp då, att vi hade lite workshop med lappar och fika. Och de kunde prata och ta inspiration från varandra och tavlan vad som stod där. Och sen började jag använda lapparna. Gud, vad bra. Ja, det var roligt att se. Det blev liksom en rolig aktivitet på avdelningen när jag jobbade. Det kan jag tänka mig. Men du tror då skulle man kunna använda dem liksom hemma? Ja, det tror jag. Det är många som gör det där jag jobbar nu. Som har dem uppsatta på kylskåpet och använder dem anhöriga, partner, föräldrar, barn. Så att de också kan liksom vara delaktiga i detta. Liksom. Och det är ju någonting jag gör också ibland, att jag samlar både deltagaren och anhöriga som där deltagaren har gjort de här lapparna. Och så blir anhöriga också insatt. Okej, det är det här du behöver göra när du har ångest. Och om du smsar rött till mig så vet jag liksom att då är det väldigt jobbigt för dig. Då kanske jag behöver ringa ut dig och liksom pusha på att vi tar en promenad tillsammans. Så det behöver inte vara vårdpersonal som detta används med. Nej. Alltså det är ju min tanke. Liksom. Jag bara känner att det skulle jag kunna använda på mina döttrar. Ja. Som har jättemycket ångest. Ja, nej, men det är liksom enkelt och tydligt. Det var det jag ville ha med de här. Alltså liksom trafikljusen är det ju många som förstår. Det här med grönt liksom till rött. Istället för DBT, det är ju bra i alla ära. Men jag har liksom fått den uppfattningen att det bara är en lång krislista liksom, med strategier. Mm. Och jag vill ha in lite mer... Ja, men är ångesten verkligen samma hela tiden? Finns det inte skillnader i ångesten? Och kan man inte dela in den? Och även liksom fundera över sina symptom och vad omgivningen kan se. Att man fångar upp tidigare än bara en lång lista med massa strategier. Ja, precis. Så det är så det ser ut med dem. Och vi ska väl publicera en vetenskaplig artikel nu efter jul om akutlapparna. Och sen har vi fått beviljet att få göra en patientstudie också så småningom där vi intervjuar patienter som har använt akutlappar. Vad bra. Det ska bli jättespännande, men där har vi inte satt något datum än när det ska tas, utan vi tar en sak i taget. Men vet du, använder man det här fortfarande på avdelningen? Och... Inte där jag jobbar i den staden, för där har varit rätt rörigt med mycket personalomsättning och så. Ja. Men min kollega som har varit med i den här studien då, jobbar där, använder de det aktivt i både ångestskolan och alla liksom är involverade i varje akutlappar och kan erbjuda det till patienterna. Ja. Men där jag jobbar i öppenvården så är det många patienter som har detta och vi har med det i våra vårdplaner som en del i krisplanen i grönt, gult och rött. Ja, vad bra. Så det är många som tycker det är enkelt att liksom fånga in det här. Att ja, men gult läge och rött läge. Och okej då. Då får jag försöka fundera lite på vad som händer med mig. Det blir ju lite mer reflektion också än bara skriva ner strategier. Ja, men det blir det ju. Och framförallt liksom du får reflektera vad händer innan. För det tänker jag är ju jätteviktigt. Alltså just att man kan fundera på om man kanske kan bryta det. Precis, att det inte behöver hamna i det här röda, utan det går det att bryta innan. Sen visst kan man hamna i det röda ibland ändå, hur mycket man än kämpar, men då får man bara börja om igen. Ja, men har du en strategi för vad du ska göra om du hamnar i det röda, så kanske det inte är så hemskt att hamna i det röda. Nej, precis, så man får förståelse för att ja, men det är ju de här symptomen jag brukar ha vid ökad ångest. Och ja. Detta är ju liksom symptom på min ångest och det betyder inte att jag ska dö eller att jag ska bli galen, liksom, utan det här är min ångest och den kan jag hantera. Precis. Men du är sjuksköterska och jobbar inom psykiatrin och ändå så blev du själv utbränd. Ja, det blev jag. Eller kanske därför. Men, ja, jag vet inte. Men det var säkert många faktorer. Alltså jag blev färdig specialistsjuksköterska under tiden jag jobbade. Så jag jobbade ju 100% och pluggade 50%.
Så att det var rätt intensivt. Och när man väl är i det här intensiva så missar man ju själv lätt sina tidiga tecken. Men man är inte så snäll mot sig själv alltid. Nej. Och sen då under semestern när jag var färdig, då kom ju de här varningssignalerna som sämre minne liksom och mer trötthet. Jag fortsatte ju en dag, jag tänkte det går säkert över. Men sen kom jag till den gränsen att nej, jag går till läkaren. För det här går inte. Jag glömde liksom mitt bankomatkort i bankomaterna och fick ringa och förnya det. Jag tror det var 3 gånger på en månad och 3 gånger när jag ringde till de här kortförnöjarna, eller vad man ska säga, så sa de, men du ringde ju för en vecka sedan, har du inte fått kortet än? Jo, men jag har blivit av med det nya också. Oh. Ja. Så då kände jag att det är nog dags att stanna hemma ett tag och återhämta sig. Ja. Så. Men hur har det liksom påverkat dig efteråt? Jag tänker att har du blivit bättre på ditt jobb? Har du fått bättre förståelse för patienterna? Eller? Ja, alltså jag är ju mer ödmjuk, tror jag. Det här med psykisk ohälsa. Alltså, det kan drabba alla, oavsett vilken titel man har, vilket kön man har, vilken sexualitet man har, ålder, vad som helst. Ingen liksom är skyddad. Nej. Utan psykisk ohälsa är något som kan smitta alla, men det går också att hitta strategier för att hantera det och må bättre. Mm. Du har egen NPF-diagnos och jobbar i vården. Har det varit hjälp för dig? Ja, men det har det nog. Jag vet inte hur jag ska liksom definiera det riktigt eller konkret förklara, men jag har en känsla, eller många har sagt till mig att jag är väldigt bra på att läsa av andra människor. Jag är ju sån som kan känna av liksom redan i rummet när jag kommer in. Oj, vilken stämning är det här? Nej, men den är ganska spänd. Många har jag haft rätt. Liksom, eller oj, det känns som att ångesten finns i hela rummet. Stämmer det? Och... Så det är väl min starka sida. Sen min svaga sida är det här med att kanske liksom sitta i personalrummet och kallprata. Det tycker jag inte jag är lika kul alltid. Och det kanske man inte behöver göra. Nej. Det behöver man inte. Visst, i korta stunder förväntas det kanske att man ska sitta med och ta en kopp kaffe. Men ja, jag försöker göra det också. Men samtidigt så tar det ju mycket energi, tycker jag. Och jag behöver spara mina energier under dagen för att orka räcka till och orka liksom själv. Mm. Är det något som du har blivit bättre på nu efter din utmattning? Jo, men det har jag. Jag har funderat lite mer kring vad är det som tar energi från mig och hur behöver jag fördela min energi för att känna mig piggare och liksom vara mer närvarande. Ja, då är det kanske att jag sitter med 5 minuter istället för en kvart liksom på morgonfikan och dricker lite kaffe och sen kan jag liksom ta med min kopp till kontoret och sitta där. Mm. Och det är det som är mer hjälpsamt för mig. Och liksom försöka lägga upp dagarna i en bättre struktur, att jag försöker tänka att allt inte kan lösas på en dag alltid, utan man får ibland dela upp det i veckan. Mm. Jag har alltid haft höga krav på mig själv som sjuksköterska att det här måste fixas direkt och det här måste lösas nu liksom, och jag har väl haft svårt att sätta gränser för mig själv vad som är rimligt att göra på en timme eller en dag liksom. Och ofta så är det ju faktiskt så att ingen förväntar sig kanske att detta ska lösas nu direkt. Om inte det är något akut. Utan det är helt okej om det väntar till imorgon också. Det kanske till och med blir bättre om det får liksom vila en dag. Och sen diskuterar vi det igen och tar tag i det då. Mm, precis. Det är väl så ofta med personer som blir utmattade, tänker jag. Jag har ju själv också utmattningssyndrom. Jag känner ju igen det att man vill lösa allting och man vill... Det ska gå fort. Och... Ja. Man vill göra 1000 saker och man kanske inte fixar det. Nej. Nej, jag har väl insett det att en sak i taget är faktiskt väldigt bra. Ja, det är ju det.
Ja. Och det gäller liksom att tänka på detta mer nu kanske när man har haft en utmattningsdepression, att det är lätt att falla tillbaka i samma mönster igen. Mm. Och då får man ju vara mer observant över, behöver jag göra allt detta idag? Nej, det kanske inte jag behöver. Kan jag skriva ner och strukturera ut på veckan istället? Ja, det är kanske mycket bättre än att det blir rörigt och kaos liksom, där jag inte hinner samla mig någonting. Mm. Och där låter det som du använder skrivandet igen jättemycket för dig själv. Ja, men det gör jag. Jag håller redan på med en ny bok. Okej, vad spännande. Ja, den började jag på förra fredagen faktiskt. Men jag har väl sett lite mönster i att just julen eller juletiderna här, december, januari, det är nog liksom min kreativa tid på året. Det var då jag påbörjade förra boken och nu har jag börjat på en ny. Det är liksom min skrivartid lite. Ja, vad intressant. Mm. Att du ser mönster där på det viset. Ja, och jag använder skrivandet mycket också i arbetet med mina patienter. Att, ibland är det inte enkelt att säga liksom i ord hur man egentligen mår. Utan då kan man skriva brev, man kan skriva en text om det. En story liksom. Jag har ju kört mycket med det här liksom. Om jag kommer hem till någon som har jättestarka suicidtankar men inte vill åka in till vården liksom, för att många har väldigt dålig erfarenhet av vården. Så vi liksom, men kan vi hitta på något annat då? För att du inte ska behöva åka in liksom och bli stressad av det, utan då får vi hitta någon annan överenskommelse där jag också kan känna mig trygg. Mm. Kan du skriva någonting? Ja, kanske. Men jag vet inte vad jag ska skriva om. Kan jag ge dig ett ämne som du kan fokusera på till imorgon, och så mejlar du det till mig imorgon klockan 10 på förmiddagen, så har du det ändå. Och det har ibland funkat liksom. Att, då kan du skriva om liksom din relation till Red Bull som du tycker så mycket om, så kan de fokusera på det under kvällen, eller skriva liksom ner sina och gå dina tankar. Vad innebär din ångest och hur ser du på din ångest? Skriva texter om det eller dagbok. Jag tror mycket på det. Och måla. Ja. Men du, fick du någon hjälp med det? Var det någon som liksom stöttade eller pusha dig och skriva lite när du själv mådde dåligt? Nej, det var någonting som kom av sig själv. Ja, okej. Okay. Alltså jag gick ju till vårdcentralen och så när jag hade min utmattningsdepression, men det är ju liksom, man har inte mycket tid på vårdcentralen och det är ju antidepressiva. Och visst, de jag tar ju dem fortfarande i förebyggande syfte liksom så. Där har jag väl en bra dos och läkaren är jättebra, men det behövs ju mer fokus än bara på en medicin liksom. Mm. Det är så mycket annat som är bidragande och som är hjälpsamt än en tablett. Men sen fick jag faktiskt kontakt med en bra kurator som jag gick i samtal med också under den perioden. Mm. Så där hjälpte hon mig liksom att försöka titta på mig själv och inte bara andra liksom. Vem är jag och vad är stressen på mig och vad är det som får faktorer i min omgivning som faktiskt är bidragande till att jag är stressad och mår dåligt just nu. För det är lätt att göra det med andra, men ibland är det svårare att göra det med sig själv. Ja, men eller hur, så är det. Mm. Mm. Alltså det. Ja. Men så du använder det mycket i ditt jobb nu? Ja, det gör jag. Och ser du att det här funkar bra på en del patienter? Eller? Ja, men det tycker jag. Det blir ju lite andra samtal än bara att åka dit och diskutera effekter eller biverkningar av en medicin. Utan vi kan göra annat. Vi kan ta en promenad. Vi kan diskutera vad är återhämtande på dig och vad är dina stressorer i vardagen? Kan vi minska dem på något sätt? Ja, jag kanske känner mig stressad av när det är för mycket folk omkring. Det kanske är en som ska sköta kontakten med mig i första hand. Liksom. Det är kanske en som ska hjälpa mig att kolla på detta och inte 10. Eller liksom, när jag mår dåligt så behöver jag att någon hjälper mig och pushar mig att komma ut på sängen liksom bara. Mm. Att det är det jag behöver när jag hamnar i det här läget då, att jag inte känner att jag klarar någonting, att någon ringer eller smsar och säger att nu får du gå upp och nu kommer jag om 2 timmar och då ska vi ta en promenad liksom, att man jobbar med den biten. Mm.
och min erfarenhet från slutenvården också, det är ju liksom att många blir ju invanda i det här sättet också som vården ger dem. Att har man ångest så går man till sjuksköterskan och ber om en stesolid. Det är liksom nästan en förväntan att också från vården på patienten att behovsmedicin, okej, sen är det bra. Men man missar ju oftast det här. När man, vi kan säkert ta behovsmedicin sen, men jag vill först att vi sätter oss och pratar om vad det är som har gjort att du har ångest just nu. Sen kan vi se om du behöver din behovsmedicin. Och många gånger så behöver de inte det sen efter ett bra samtal. Nej. Eller på te om de vaknar och gör det på natten. Att man som sjuksköterska eller skötare brygger en kopp te. Brer en macka, står och snackar lite. Och sen kan personen gå in och sova igen på rummet. Mm. Utan den där stesoliden eller också skanden. Mm, precis. Men tror du att det är så att man inte riktigt som personal har tid med det här? Ja, det var ju det som framkom liksom i våra studier också, det här med tidsbrist. Att framförallt sjuksköterskor kan ju ha svårt. Mm. Och det vet jag ju själv, liksom, när man jobbar på en avdelning så är ju mycket fokus på medicin. Och man står i medicinrummet, liksom det, där förväntas nästan sjuksköterskan stå. Men jag tycker det är synd, för min syn på en sjuksköterska och framförallt i psykiatri, det är ju inte huvudfokus på mediciner, utan där är samtalet det viktigaste verktyget. Mm. Och många säger ju liksom, som jag har pratat med som har varit inlagda, att det är mycket förvaring. Man har sitt rum liksom, och sen har man läkarsamtal en gång i veckan och sen blir man utskriven kanske med ett recept. Mm. Jag är ju samtalsledare för Patientforum. Mm. Och det som kommer upp ofta, det är ju att man önskar mer samtal. Ja. Att man liksom skulle vilja ha mer. Precis. Det här mellanmänskliga, liksom någon som lyssnar bara. Det behöver inte vara att man kommer fram till att man som personal måste ge någon lösning, att så här ska du göra, utan ett samtal där de får sätta ord på vad de känner, att någon bara lyssnar och bekräftar och validerar det. Det kan vara det mest hjälpsamma där och då. Mm. Har du några tips på vad man kan göra när man mår psykiskt dåligt för att hämta sig? Jag tänker, ja, vi har ju pratat om skrivandet. Ja. Nej, vad jag själv brukar göra faktiskt. Jag har ju ångest ibland, det har ju alla människor. Men det som funkar för mig är att jag går och sätter mig och spelar tv-spel. Ja, jag älskar att spela tv-spel. Så att jag sätter mig på kvällen när barnen har lagt sig och lerar lite. Det kan funka både på det gröna läget och det gula. Kanske inte på det röda, för då är det liksom, åh, shit, vad ska jag ta vägen? Då behöver jag kanske gå in och ta en dusch eller bara ringa någon som kan säga liksom, okej, jag hör dig Linda, andas. Du kommer klara detta. Nej, alltså det kan vara vad som helst, och mycket av det man kan göra vid ångest finns oftast i ens närhet och är helt gratis. Mm. Det här var inte bara några dyra terapier och sånt där, utan det kan vara att man sätter sig och skapar, målar, pysslar, tar en promenad ut i naturen, umgås med en vän, tar en lång dusch, gör lite hemmaspa. Man får hitta det som funkar bäst för en själv. Har du något mer som du känner att du vill förmedla här till mina lyssnare? Nej, men det är ju liksom det här med att det är viktigt att prata om psykisk ohälsa. Det är viktigt att få möjlighet att sätta ord på det. Det är inte tabubelagt eller skambelagt att prata om svåra känslor som ångest eller till och med självmordstankar. Det är mycket bättre att dela det med någon än att hålla det tyst inom sig själv. Jag brukar säga det, för många är ju oroliga, men kan man verkligen fråga om någon har självmordstankar? Är inte det farligt? Då brukar jag säga, nej, man väcker aldrig den björn som sover, för björnen är redan vaken hos en person som har självmordstankar. Och då behöver den här björnen liksom tämjas lite och komma ner lite i varv. Sen liksom kan vi se vad vi kan göra. Men första steget är faktiskt att våga fråga. Våga vara öppen och våga söka hjälp när det är alldeles för svårt. Och det behöver inte alltid vara att man går till psykakuten. Det funkar också bra att gå till vårdcentralen och träffa en kurator där. Mm.
Och många tänker ju, har man ångest och, eller mår psykiskt dåligt så är det automatiskt att man går till psykakuten. Men oftast är det ju att man börjar liksom på vårdcentralen. De är också vana vid att träffa personer både med depression och ångest och annan form av psykisk ohälsa. Men har man tankar på att man vill dö eller ta livet av sig, då är det bra att söka till psykakuten. För där är de experter på just den biten. Och det är modigt att söka hjälp. Mm. Och det finns alltid hjälp att få. Det går att lära sig leva också, inte bara överleva. Mm. Det vill jag förmedla. Och det är jätteviktigt, tänker jag. Ja, men det är det. Så. Och sen också, man kanske ska komma ihåg att en liten period kanske livet handlar om att bara överleva, men det blir bättre. Det blir det. Och jag tänker så här också, det är kanske vi som har överlevt som sen blir experter på att leva. Och vi vet också vad det innebär att överleva. Ja. Och då kan vi också kalla oss för livsexperter, tycker jag. Mm, precis. Mm. Ja. Men du, ja, jag tycker detta var jättespännande. Ja, det tycker jag också. Det var jättekul att få vara med. Ja. Så, din bok. Hej, får jag störa din ångest? Japp. Yep. Och den finns på Adlibris och så. Ja. Det är bara att söka på namnet så kommer den upp ganska snabbt. Då. Och det är bra att störa ångesten. Ja, precis. Den ska störas mycket. Den ska störas mycket och till slut kan man till och med faktiskt bli vän med den. Och få den att coola ner sig lite. Ja, men ja, det är ju så. Kan man hantera någonting så blir det inte så. Då behöver det inte bli så stort. Och man Nej. Man kanske, framförallt behöver man kanske inte bli så rädd. När man känner Nej. Utan man vet att nu är det så här. Och jag vet vad jag ska göra. Jag vet hur jag ska hantera det. Och så kommer det att bli bättre om någon timme liksom. Ja, det är inte bara en abstrakt känsla. Utan det finns och det går att hantera. Mm. Men man kan börja med att kasta boken i väggen. Den håller för det. Det var det första jag provade med de här böckerna. Tänkte jag, nu måste jag ju se att det verkligen funkar, för annars har jag ljugit i boken. Så det första jag gjorde då, jag fick in den här stora kartongen, det var att ta ut en bok och ta den i väggen. Okej, okay. Har den så här mjuka pärmar eller den har råda pärmar? Ja. Den har relativt mjuka pärmar, men har man ljudkänsliga grannar så kan det ju vara bra kanske att kasta den lite försiktigare. Alternativt linda in den i ett örngott så inte grannarna tror att det händer något allvarligt. Ja, precis. Skicka polisen eller något. Ja, bara vad händer här? Ja, jag kastar boken i väggen. Ja, det var Linda som sa det. Precis, titta här, det står här i boken. Ja, precis. Men det var jättebra. Men du, tack så jättemycket. Tack själv. Och till alla er som har lyssnat så vill jag säga tack så jättemycket. Ta hand om er, ni är värdefulla. Ha en bra dag.